First Venture är på väg till First North och i studion har jag inte en utan två stycken personer, Rune Nordlander och Peter Värme. Varmt välkomna hit. Ni är ju grundarparet till det här investmentbolaget som nu är på väg till börsen. Vem är det som vill pitcha affärsidén? First Venture investerar i tillväxtbolag med starka entreprenörsteam inom teknik, hälsa och hållbarhet. Och den här emissionslikviden, ni tar in 225 miljoner kronor, vad ska det användas till? Ja, vi har ju en existerande portfölj redan av bolag med starka entreprenörsteam. 9 bolag inom teknologi, hälsa och hållbarhet. Så stor del av likviden kommer att gå in som följdinvesteringar i de här casen. Utöver det så har vi ju en universe på mer än 2000 onoterade bolag i Sverige som är intressanta, droppar ner till intressanta, spännande nya investeringar. Men sen har vi ju även möjligheter bland noterade bolag på den mindre börserna, alltså First North, Spotlight, NGM. De mindre bolagen där inom våra områden, där är låg analys coverage och de flesta behöver pengar. Där kan man hitta guldkorn också. Och du nämnde någonting intressant här, att en del av emissionslikviden ska gå in i redan befintliga innehav. Finns det någon perfekt andel? Hur stor del av bolagen vill man äga? Ja, 10% brukar vi gå in med som initialt i bolagen. Men vi vill att bolagen helst ska ägas av entreprenörsteamen till stor del. Drivkraften ska finnas kvar hos entreprenörerna. Det är väldigt viktigt. Och vilka är de noterade innehaven? Nu är jag nyfiken. Det är Humble Group och Sprint Bioscience. Och om man ska pitcha dem, vad gör de och varför investerade ni i dem? Ordförande i Humble Group står där och Sprint Bioscience här. Sprint Bioscience, det är ett läkemedelsbolag som tar fram tidiga läkemedelskandidater som man utlicenserar till den globala farmaindustrin. Och vi har gjort 3 utlicenseringar nu och vi har 3 ytterligare på gång. Spännande. Och Humble Group, vad pitchar man där? Ja, Humble Group har ett ursprung från sockerreducering där man då tog fram en blandning som ersatte socker 1:1 i produktionsprocessen utan kalorier och sockerreducerat. Sen gick för att komma ut i marknaden så har vi då börjat förvärva bolag i ganska snabb takt här. Vi har senaste året köpt 15 bolag och kommer att omsätta runt 800 miljoner i år. Har gått från 5 miljoner omsättning. Det är en jäkla tillväxtresa. Om man skulle ta det här i relation till i ett investmentbolag så är ju substansvärdet en ganska viktig del. För nu har ni 2 stycken noterade bolag i First Venture och 7 stycken då räknar jag till som är på den onoterade sidan. De 2 noterade vet ju exakt vad de är värda eller i alla fall vad marknaden tycker de ska vara värda just nu. Men de onoterade har man lite sämre insyn på. Vad ligger, om ni själva får värdera, vad ligger substansrabatten på i relation till teckningskursen? Ja, det är 20% rabatter och i och med att de noterade så pass stor andel av totalen i First Venture så är det väldigt rättvisande. De onoterade utgår ju från senaste emissionen som har gjorts. Och nyckeln i ett sånt där investmentbolag måste ju vara förmågan att leta upp de här guldkornen som du nämner och analysera dem på rätt sätt och förstå varför de är undervärderade. Hur ser processen ut? Ja, som Peter nämnde så har vi en databas med över 2000 onoterade bolag. Och de jobbar vi med och det är en väldigt strukturerad process vi använder då för att hitta de här guldkornen. Och där vi utgår från människan och teamet. Och då har vi en speciell process där vi går igenom teamet noga och har en entreprenörsprofil. Sen när vi går på affärsmöjligheterna, då har vi en i realtid affärsutveckling ihop med teamet. Och någonting som också är viktigt i det här för att verkligen verifiera att ni vet vad ni gör. Hur ser ert track record ut? Ni har jobbat med det här länge. Ja, jag har mer än 30 års erfarenhet från finansbranschen. Vi har jobbat med förvaltat miljardportföljer åt ABB, SEB, Handelsbanken, Länsförsäkringar. Så jag har lång erfarenhet på både noterat och onoterat. Och en rolig fråga tycker jag i alla fall vad det kommer till investmentbolag är ju just punkten där man väljer att sälja av. Ett bolag som du nämnde här innan, ju Humble, vet jag, aktiekursen har ju stuckit iväg ordentligt. Antagligen blivit en stor del av er portfölj. Finns det någon punkt där man känner att nej, men nu är det för stort, nu är det dags att sälja av? Eller har ni någon annan mätpunkt som ni känner att här är det fullvärderat? Vi tittar ju på potentialen hela tiden och Humble har ju fortsatt väldigt bra potential. Därför kommer vi inte gå ur dem under en närtid.
Absolut inte. Så vi vill hitta en punkt där våra övriga innehav har en bättre potential helt enkelt, så vi kan allokera kapitalet till dem. Rune Nordlander, Peter Wärme, stort tack för att ni kom hit och svarade på lite frågor. Det ska bli spännande att se er lyckas på First North. Tack.